Hej och välkommen till, ja, det blir ju årets, 2020s första travdag. Men vi spelar in någon dag före som ni förstår då, men spännande att se vad det har att bjuda på. Vi tycker väl i alla fall att vi fick kosta på oss ordentligt på v 5 man och chansa på två spikar då för att få till det svåra och lättlösta lopp om vartannat får man väl säga. Det brukar ju vara så, v 86 så den får man ju bara huka sig för så svår som den blir varje gång. Men... Vi har i alla fall varit och kollat tempen på en som har en hemmahäst med jättechans, som vi ser det, men det återkommer vi till. Vi börjar på sträcka på ordentligt i första V5-avdelningen, vi tog med sju hästar. Vi börjar med nummer ett, som jag tycker kanske har gjort en del bra lopp i skymundan, när Karin Nilsson har tränat den. Den eh, tränas numera utav eh, Daniel Wäjersten, han var inne och gick ett 18 jobb väg mot Merritt och såg då väldigt tilltalande ut. Nu tyckte inte Daniel att det var optimalt med spår rätt efter bilen så han låg lite lågt men hästen tränade bra i alla fall. Sen tog vi på med nummer två, Hubba Go Alone. Den har varit sjuk ett par månader och han har varit in och kört ett 17,5 jobb berättade han. Eh, jag, jag, eh, Joakim OK Elving naturligtvis, som tränar hästen. Han var mycket nöjd med den här och skulle han trampa väg. vilket han trodde han gjorde, då var han ganska snabb ut också. Han hade förhoppningar och reste upp med naturligtvis eh, vissa reservation på att, tänka att han inte tävla på ett tag. Sen tog vi med nummer tre, Sikrom Jons då, som Alex Kyttele har i träning, men John Östman körde senast, eller Ulf Olsson körde senast. Och ni ser de sist invändigt in på upploppet. Ser ut att gå med lite spänst under ovarna och inte alltid så helt iskallt läge heller med ett öppet spår. Sen känns det väl naturligtvis som att vi har lite mer att tro på att han kan få en bra position än att han är bättre än de övriga, men att han från ett bra läge där framme kan ramla in och ställa till lite i kuponghagen. Kuponghögen. Natasha Avant, nummer fyra. Riktigt bra häst tyckte eh, Niklas som kommer från eh, lite tävlingsuppehåll, även hon då. Och har väl tränat på bra, han hade förhoppningar, hade väl ingen riktig koll på motståndet men med på kupongen skulle hon definitivt. Nummer nio, Texas Sabaydee. Eh, som eh, Anders Wallin har i träning, var på Östersund och skulle samla poäng i ett lopp. hamna invändigt och satt fast med en hel del sparat i mål. Sen tar vi med nummer 12 Cheap Thrills som gick ett riktigt, riktigt bra lopp senast. Det var en riktig körning. Christer Jakobsson som nu har fått in hästen i träning. Han har ju i alla fall en häst som skulle, med öppet spår, ha kunnat vara väldigt intressant. öppnar ju väldigt bra då och sen i avslutningen senast så gick den riktigt, riktigt bra. Gick faktiskt 11,5 sista 500. Och så har vi nummer 14, Mionetto och TP. Som vi måste visa lite bilder ifrån Bollnäs där. I och för sig ett breddlopp som man kanske inte ska lägga så stor vikt till motståndet men Settorn har lufsat undan på, på väldigt bra sätt tycker jag personligen gör den intressant även om läget är ju naturligtvis lite utlämnat men samtidigt har den ju rätt mycket pengar på sig också mot motståndarna som... Ja, som nummer ett som Sugar Bones har bara har sina vinst som har bara 30-40 tusen på sig. Vi går till andra avdelningen här tar vi en spik Helt oförbehållsamt, Fick chanser att nummer två, Kain Nail Goi, som Niklas Westerholm har fått i träning och haft hela tiden då fram till start, har gjort ett eh, par bra lopp, även nu senast på Solvalla var bilder på. Det känns ju som att man eh, är lite öppet det här loppet, men gick den iväg från andra spåret kunde det vara lite steget sa han. Men titta på Valla här när han satt i tredje spår hela sista kurvan. Avgör ju enkelt och rik gick riktigt fort också. Eh, 13,5-500 meter till avslutningen och det gör ju att man blir lite imponerad ändå med så lite pengar på sig som 100 000. Garderar så måste man väl ändå att konstatera att nio Classics Never Die fick lite onödig press på sig senast. Då, då slanker ju Magnus ut från ryggen och jag avgjorde på ett säkert sätt. Men Classics Never Die är inte slagen om den här nu, det som står framme, Niklas Wessling, om han skulle komma bort. Och sen var det blodslopp som man blev alldeles betänksam när man skökte bena ut. Eh, det kändes väl som att vi tog dem med första ett och två, av diesel och eh, Läckra läffe, läffe, som gick 135 2500 2500 meter. Enligt eh, den som jag håller väldigt högt om, Mattias Gösta, som pappa, nere på Gävle som har skrivit det. Och det stod, då tror jag definitivt att han gjorde det. Men vi tittar på de övriga då, ja, vi tar med också nummer tre. En vi silver som är besvärlig, hoppar och oss hela tiden. Men fyra knallhatten är det bra fart Och man förstår ju inte varför han fortfarande hängst, men det är ju inte mitt problem. Men jag såg honom på Östersund när han vann för tränaren och ägaren då. Så nu är det dottern som kör och hon gjorde ett bra lopp senast. Det här såg det ut när hon vann. Och en hålla ögonen på tycker jag som dansmani här, det är ju hon i lite mörkgrönt som kommer upp som fyra in på upploppet. Ställer lite hon men den här knallhatten glider i bara undan. Och senast så var ju Knallhatten med i ett tufft lopp. De mötte Norboden Norrboden och så körde hon en speed mitt i loppet fram till andra par, tredje par ytter. Höll farten bra. Eh, skulle hon komma fram och få överta ledningen, det är inte helt omöjligt, hon kan öppna rätt bra. Då kan hon säkert vara med i segerstriden som jag tycker i alla fall. Sexholms Lavin var väl med ett hyggligt lopp senast men ja, tappade väl fart sista biten. Men Almfax likaså, nummer sju, med på gången, ändå. Åtta. Eh, hav, eh, havprinsen var väl också godkänd senast men tar väl inte i så han spränger så jag på att säga, men i alla fall han kommer med loppen i kroppen. Och sen tar vi med en till och det är Viking som gick fort igen mot sista kurvan senast så kom galoppen som den ofta gör. Men det finns ju lite fart där då. På två och på 2,6 kanske inte går så där riktigt, riktigt fort. Vi går till den fjärde avdelningen då och då är det väl bara att konstatera att vi känner för att man måste dra ner lite grann. Och vi gör så också. Vi tog med eh, nummer två, Jon Sonna, som är startsnabb, kan leda hela vägen. Var ju riktigt bra på full väg för någon starter sen på Bergsåker. Så tar vi med nummer fyra, Fluke, och då visar vi bilden från segern ner i Gävle. Fluke kördes till ledningen med, för, med Mats Ljusö och och på bra sätt. Den som gick hyggligt ut i banan, det var Santana Ultimate för Ludvig Wickman och bli fyra. Så, men eh, vi tycker den här som måste kunna vara spetsfavorit om inte han då får Jonsson att svara hela vägen. Då blir det tufft naturligtvis. Men de är given i alla fall två och fyra. Sen går vi på nummer fem. Ocalani Grazia var väl följt godkänd den upp i Östersund som tvåa. Var väl inte riktigt helt in mot mållinjen men ändå är riktigt bra. Gitte Silvåkra, flera fina prestationer i raden även om det inte syns riktigt. Ta med nummer åtta Prins Sv, som vann på bra sätt på Östersund. Och så från bakspår då 10, Flame of Fortune som vi kan visa lite på bilder senast. Den var med där Town Hall vann på Bergsåker för Niklas Westerholm och den har han ju ut på V75 på Axvall på eftermiddagen på nyårsafton. Så den kan ni i alla fall veta att han var väldigt optimistisk på, om nu det här, om ni hinner ser det här programmet före innan afton. Men eh, titta på Flame of Fortune då, så där Per Linderot med sin gula dress, kommer inte loss någonstans och ja, det var faktiskt positivt. Bra form, dåligt läge, men någon gång vänder det och kanske det vänder här. Då går vi till spiken, den andra. Vi har ju avverkat igen i den andra avdelningen. Nu har vi den sista avdelningen då. Efter lite moget övervägande tror vi att eh, Heading Reference tar ledningen efter 500 meter. Jag pratade med eh, Oskar Berglund om nummer 2, Coburg Hanover. Han tyckte det var klart positivt med hästen senast. De gick den väldigt bra invändigt där. Och när vi väl fick lucka så gick den, Ja, de tyckte att den absolut var bättre bakifrån. Och vi tror att han kanske får överta Håkan där. Kan vinna från en annan position också, men det vore ju tacksamt. Men eh, bakom här så är det väl Coburg Hanover naturligtvis. Och, eh, Även om han får, skulle få ett snällt lopp. Eh, Mirakel tyckte Niklas Westerholm ändå att han var snäppet... Eh, att vara, bara att han skulle smygas och smygas. Så att Heading Reference tror jag, om den får ledningen, blir svårslagen. Då går vi in på v 86 då och eh, här tycker man väl att eh, vi kan prata om tredje avdelningen genom att spika reading Reference i den första. Och eh, Trilov tri, tri vann ju på Bergsåker här under v fem dagarna vi hade i Sundsvall-loppet Och då tittade vi lite på öppningen. Mycket snabb öppning nio första 500, sen fick han pulla upp, upp lite, för Olsson. Men det gick ryggigt fort in i första kurvan och han rapporterade bra form. Den hade lite lite av just i det här loppet som ni ser upploppet ner. Han berättade, Jocke Elving, att han har kört 18 fullväg ett par gånger och det känns bara bra. Men att det där med travet, det kom ju starten efter så felar den ju bort sig. Men han var optimistisk men visste ju att ett tävlingsuppehåll på de här månaderna är ju naturligtvis lite, lite grann besvärligt att komma ut bara. Men har ju dessutom haft tur och fått ett kanonläge. Om vi ska prata om några fler då så, Belle Reim var han väl lite besviken på, Oskar Berglund, att den fick så tufft tryck i ledningen efter en 4 500 meter, gick ju ruskigt fort en bit och så fick han släppa ledningen då när han kom farande utvändig häst och sen gick hon bra till slut och fortsatte träna bra. Inga problem med brodd, ingenting som var negativt men här starten på Bergsåker, det hade ju sagt att hon skulle vara lite besvärlig med brodd men så var det inte. Det tyckte inte de i alla fall. Vi är vi vid den femte V86-avdelningen, ett kallblodslopp, mycket fint sådan Stora favoriter har ju följt V86an, men vi tycker att Jimmy Jonsson får redogöra för Engsborken som är, tror jag, spelfavorit i den femte avdelningen. Spännande snabblopp för kallbloden har vi på Bergsåker på V86an på onsdag kväll, första dagen på 2020, Jimmy. Och då var det var en lång väntan för Engsborken att få göra comeback, men han gjorde det på Bollnäs för någon vecka sedan men eh, kändes det bra tyckte du? Ja, han var väldigt rejäl och han eh, behövde inte pressa honom heller. Han fick eh, liksom avgöra själv allting. Så, här. så det var bra. Ja, lite eh, snabbt från start och så tog han några steg. Den som, eh, det var inte många längder du tappade där? Nej, det kanske var 20 meter eller var det så där, Men det löste sig ändå. Hur kändes det då? när du äldre Det är ju ingen dålig häst. Och, eh, du hade ju väl en, någon längd fram till honom, 1600 eh, kvar. Ja, det var det. Men det kändes väldigt bekvämt ändå. Och det var väl inte, för mig var det inte, kanske inte det viktigaste att vinna. eller Det var ju bara att han skulle vet, göra ett bra lopp och inte bli liksom, trött och trampa igenom. I och så det, med att han har haft en skada. Men så att, jag var ju ganska eh, lugn ändå där ja. så att, eh, Vad var det för skada han hade? Han fick en, en liten känn på gaffelbandet. Eh, gaffelband, men det var mest en, en slagskada. Då, så att det var ingen överbelastning. Men ändå, det är aldrig roligt när man har haft det. Och sista 50 så kopplar han ju lätt grepp. Ja, det kändes bra då. Mm. Vi som var på Bergsåker såg jag han för tre veckor sedan i ett provlopp. Då gick han 25 svart, 2000 meter, på Alf satt och tog tider. Då var det ju barnblod med som öppnade rätt hårt, som var 20 meter före. Hur kändes det från start? då? Nu är jag i bil nu. Ja, men det känns bra. Han är ju han är egentligen ganska snabb så här. Då. Men det är väl, nu när han har jag spår ett också då, och, och, och så här hästar som kommer utifrån och så, här. så får vi se hur han sköter sig. Men vi ska ju testa det före tävlingen också, han springer av sig lite. Ja, Underlaget har väl ingen betydelse, skor eller det som är nu med brodd lite? Nej, han funkar bra på det. Och distansen är väl ingen nackdel heller? Jag tror inte det, det är ju första gången. så där på. Men han känns så pass stark så jag tror inte det ska vara något problem. Slutet på september då när han blev en riktig snackhäst också på tre gånger, då avslutade du 20,5 sista fem på Bergsåker här. Ja, precis, ja, det var ju enkelt också. Ja. Om man tittar på förutsättningarna, är det läget som du är mest orolig för? Ja, lite sådär. Motståndsmässigt klart, det är ju några bra liksom så här, men det är inget som jag har någon skrämselhicka över. Så här, utan det är väl mest läget om man ska sköta sig vart jag hamnar lite och, och sådär. Men eh, som sagt, han har ju haft den där skadan och så, här, så att han skulle få, få det eh, liksom bara loppet i kroppen också då, så att jag kommer inte döda honom för det här loppet. Och pappa Alf rapporterar allt väl efter Bollnäs? Ja, det verkar bra. Hör du, dessutom fick han ju, tror jag, en av de tre högsta betäckningssiffrorna i Sverige under 2019. Jag tror han betäckte över 50 ston. Ja, 63 för exakt tror jag. Så det var ju jätteroligt var därför det var det ganska långt. Dröjde ganska länge innan han gjorde comeback också. Att, I att han fick så pass många stoner så lät han vara och sköta där först och sen koncentrera sig på tävlingen efteråt. God tur på onsdag. Ja, tack. Ja, vilken häst han är, Ängsborken. Hoppas att han visar upp det nu. Det är väl bara läget och ska man gardera sig det är väl givet naturligtvis med Demex som jag pratade med Jan-Olov Persson Han är väldigt snabb ut och distansen klarar, klarar han ju galant. Han körde ju honom senast nere på Bollnäs och då la han väl 20-30 meter från start efter att han hade blivit lite besvärlig just när det blev en omstart. Och sen får ni inte glömma bort Guldtopp heller som spurtade så fantastiskt bra på Bergsåker <coughs> bakom Jan-Olov Perssons vinnare i det loppet. Och då var han ju stenhårt inne och anmälde, jag tror tillägg var 900 000 Han hade ju strax över 600. Så att Guldtopp och DMX och Ängsborken. Det är väl livremma i Men Ängsborken håller vi tummarna för. Vi går till den sjunde avdelningen då. Som är på Bergsåker för sista gången då. Och här tycker väl vi att vi har lite bilder att visa på Bowling Triple Han var väldigt nöjd att få ett öppet spår med honom, Daniel Wejersten. Här såg det ut då i rygg på Dollar sa Så får han ju skickligt kört av Rårberg. Aldrig någon lucka förrän det var Ja, 100 hundra kvar, max. Och skjuter till bra och han kändes riktigt, riktigt fin. Han känns fortsatt bra i träningen och det gör också nummer nio, Merrit som körs av Mats Djuse då och det gör han bara för att Mats har kört den en gång tidigare. Han var noga med att uttala chans med bägge tyckte Daniel och de är jämngoda. Men i och med att han hade kört Merrit så tyckte han att det var lättare att släppa den till honom som känner han än att han skulle köpa Bowling triple X till en obekant kusk. Sen kan jag också berätta att ifrån hemmahåll då, Kalashnikov, Niklas Westerholm, var jättenöjd med jobben och han tyckte att den hade varit fenomenalt bra i senaste starten. Så att vi får väl se vad som hände om han kanske blandar sig i striden. Och sen nummer fem, Arch Lane, den har han kört 18 med uppe i jobb upp Östersund i kvalet. Och det är en kanonhäst enligt Oskar Berglöf. Körde då mot hans häst i första, alla första loppet. Bara för att pesa den, men ja, det känns som en kanon, men han var ju lite försiktig. Eftersom han har haft en varig period efter skada. Så att, men ja, jag tror ändå att Bowling Triple X blir svårslagen. Jag tror att han bombar framåt och jag känner för att han kanske kan öppna så att han tar ledningen. Ja, då hade vi tippat klart och sen då så ska vi önska god fortsättning och gott nytt år naturligtvis. Sen har jag en liten grej här. Jag har ju varit med länge i travet, som en del förstår när man ser på mitt ansikte, så märkte jag utav både med och motgångar och diverse skallar när man spelar fotboll. Men det var så att i början på 71 72 någonting, tror jag vi var något utav de där åren, upp till Krokom. Det kom en annons, annons i travronden att det fanns en hingst eh, efter eh, en kanonmärg som heter Sella som körde Matsson i Veda utanför Stockholm. Han hade en häst som hette Adept under några år före där och han, den hästen var fantastiskt bra. Och då hade hamnat, den här killen var väl lite nyrik, hade köpt lite hästar av Matsson och hade då en häst till salu. Vi kvistade upp och det var ju ett annorlunda ställe att hamna på. Han hade ju liksom ingen bekymmer med att man hade en flygplansraka rätt genom havrefältet på ett par 20-30 meter, så vi gick tillsammans och kom fram till hästhagen. Och då hade han varit till Gustaf Lennartsson, den här mannen som hade den här hästen, eller hästarna. Och han hade då fått med sig en lapp hem, då han inte kunde betala de, tror jag, 7500 000 för den här hästen som Gustaf hade till salu. fick han med sig en lapp, och på den lappen stod det s Express. Och då när vi får hem, han var lite sur på oss för vi inte köpte den här. Men det var en skortsnipsings med ståndmån och helt snurrig var han. Brorsan skulle provköra köran och det gick ju inte. Han kom inte från gården. Men det är bara ett minne som dök upp. För nu i fredagskväll. då var jag på den här trevliga tillställningen, en SMHI, Åke Svanstedt. Det var familjen Sellén som bjöd årligen återkommande och vi var tio stycken och pratade en del minnen. Och då pratade Åke om den här hästen han körde kvalet. I, i, nu senast då vi körde tävlingarna. Och, och då ser ni bilderna på den. Vilken travare, oj oj oj. Det var ju också ett litet eh, underligt sätt att man fick döpa en häst i Järvsöfuxen igen. Järvsöfuxen den förra, han vann ju kriteriet någon gång i slutet på 90-talet. Men Åke är ju delägaren här och så stod vi där och så sa han att han hade kvalat eh, för två år sedan då, då, då kvalade han ju en annan delägd häst då. Och med Kurt Eriksson och den har de ju också hos Jan-Olof Persson. Och då blåste han upp den här lite grann och sa att det var bland det värsta han har kört. Och då sen, han sa en tid, vad den hästen skulle springa. Och det gör jag likadant också. Då har jag ner här till Jan-Olof Persson att öppnas vid årsskiftet 2025. Då är ju hästen hunnit blivit åtta år och då borde han väl ha nått den här tiden i så fall, som åker sa. Så jag lägger ner det här. Och så här har vi stammen på det, det här jag skriver skrivit. Bergsåkers TV-studio 29.12.2019 2019, 2017 Kan enligt delägaren Åke Svanstedt, om han får sönder och frisk, gå en annan under karriären. Och då lägger jag ner den, och så lägger jag ner stammen på lappen där. Och så får vi se om eh, jag kanske inte är med då, troligtvis inte naturligtvis. Om fem år har man väl kanske lämnat det här Men Krista igen. Och så ska Jan-Olov få det här, men jag med att prata med honom om ett Och så får vi se då, om Svanstedt hade rätt. Han har ju rätt till det mesta. Ha en trevlig nyårsafton och så syns vi på onsdag kväll, eller, eller ja, onsdag kväll här på Bergsåker. Och sen är det trav nästa vecka, två gånger. Ja, man blir alldeles paff. Men ha det så bra.